Simonen heter jag som sagt. Och jag bor strax utanför Vimmerby i Småland. Jag har mitt kontor här. Jag tillhör ett kommunalförbund som heter Sydarkivera. Och vi har vårt huvudkontor i Alvesta. Och vi har också ett annat lokalkontor i Hässleholm. Just nu har vi 24 stycken medlemskommuner som är med oss. Och 3 stycken till som är intresserade av att gå in så att det rör på sig. Vi har varit uppe och rullat sedan 2015. Och vi jobbar egentligen med att hantera i första hand digitala arkiv för våra medlemmar. Men vi sköter också pappersarkiven. Jag är arkivarie. Så att min utbildning kommer utgå ifrån att jag är jurist. Jag är inte registrator. Jag har jobbat lite med registratur, men jag är inte registrator. Och jag har inte så. Men jag har jobbat däremot med arkiv i 18 år nu. Så att jag känner att jag har lite koll på det. Och jag har absolut världens bästa jobb. Vilket man inte kan tro när man pratar om arkiv. För det låter väl inte jordens hippaste direkt. Men det är väldigt, väldigt intressant och bra arbete. Man lär sig otroligt mycket nytt och träffar massor med roliga människor när man jobbar med det här. Vad kommer att hända nu då? Jo, upplägget ser ut så här. Vi har aktuell lagstiftning idag. Vi kommer att titta på lagar och roller och ansvar. Och sen har vi 7 stycken tillfällen till. Det är uppdelat på lite olika delar av det, så nästa gång kommer vi titta på ärendehantering och registrering och utlämnande av allmän handling. Vi tittar också på det med processbaserad arkivredovisning. Lite grann om informationssäkerhet, och då kommer jag inte att djuploda i något GDPR, bara som ni vet det. Utan mer hur man fångar upp informationen. Vi kommer att titta lite grann på hantering av pappersarkiv, för de blir ni ju inte av med även om ni jobbar digitalt idag. Så finns det ju fortfarande mycket på papper. Jag kommer att prata lite grann om vad e-arkiv är för någonting. Det här med e-arkiv, e-förvaltning och en hel digital ärendekedja. Och sen kommer vi på slutet av sista 3 gångerna att fundera på hur behöver ni att jobba med det här. Alltså, vad behöver ni ta tag i? Och vad kommer att hända? Hur tänker ni? Och hur har vi tänkt när vi har byggt upp vår organisation? Jag hoppas att ni tycker att det verkar vara intressant. Tack. Idag kör vi aktuell lagstiftning. Lagar, roller och ansvar. Hur känns det, Kai? Har vi de flesta med oss eller ej? Jag tror det. Jag håller på att skriva en lapp att man ska stänga av mikrofonen. Får hålla upp. Ja. Tips från coachen. Maria i vinden. Ja, alltså vi har några som har micken igång fortfarande, verkar det som. Så att det är jättebra om ni försöker att stänga av den. Några byter rum här, ser jag. Ska jag flytta ihop med IT-chefen? Stäng av micken som sagt. Om ni har den igång. Ja, vi har ett problem. Eller rättare sagt, vi har en utmaning allihop som vi står framför egentligen. Och som har funnits under lång tid, men vi kanske inte riktigt har reagerat på det på det sättet. Det är så att mängden information i världen, den fördubblas varannan dag idag. Alltså nu är det inte så att den kommunala informationen fördubblas varje dag. Men mängden information som skapas i världen fördubblas varannan dag. Det är någon som har räknat på det och säger att om vi sparar lika mycket, att om det utvecklas på samma sätt, vi kommer att spara lika mycket information som vi gör idag. Då kommer vi om 150 år att behöva ett helt nytt jordklot bara att ställa våra servrar på. Och det säger ju lite grann om hur det här ser ut alltså. Och det är lite svårt att få tag på ett nytt jordklot, så vi kanske behöver fundera på vad vi sparar och hur vi sparar i vår information. Vi kan inte spara allt, innebär det här, men vi måste ju också fundera på vad är det vi ska spara. Och det finns ju lagstiftning runt det här. Så att det är inte så att det är något jätteproblem egentligen om vi tittar på vår vanliga förvaltning. Däremot så tror jag i dagsläget att vi sparar för mycket på grund av att vi är osäkra på vad vi verkligen ska spara och vad vi får kasta för någonting. Som sagt, vi kan inte spara allt. Det är bara frågan om vad ska vi spara för något. En annan liten otäck grej som man har räknat på, det är att uppemot 60% av vår arbetstid så
så kan vi behöva leta, återställa, ändra och söka information som är försvunnen, som vi alltså inte har koll på. Nu tror inte jag att det är så hos er. Ni har säkert total koll på all er information, men många andra har det här problemet. Så att 60%, om vi kan minska det här till, med 10% eller 20%, så får vi dels en mycket mer effektiv förvaltning. Och vi sparar också väldigt mycket tid som vi kan ha nytta av på andra sätt. Sårbarheten vi har i övrigt då. Vi har analog och digital information. Idag kör vi mycket parallellt. Vi har både analogt och digitalt. Och det här innehåller vår samlade kunskap. Ibland har vi våra ärenden delvis digitalt och delvis analogt. Alltså vi kör pappersakt till viss del, digital akt till annan, i annan del. Och så ska vi försöka få ihop de här på slutet. Och då blir det ju så att vi oftast behöver vi skriva ut det här på papper och lägga det i akt. Därför att vi har inte kompletta ärenden någonstans. Men vi ska tänka på att det här är all den samlade kunskap som organisationen har. Och om ni någon gång har varit med om att ett verksamhetssystem går ner, så vet ni ju också om att det är nästan omöjligt att jobba när vi inte kommer åt vår information och vår samlade kunskap. Vi har också ett annat problem. Vi vet inte alltid vad som är allmänna handlingar och vad som är arbetsmaterial. Och det innebär att arbetsmaterial är inte alltid att vi behöver hålla på och spara på. Och vi kanske sparar många versioner. Vi sparar ner på våra hemmakataloger, vi sparar ner på våra gemensamma mappar, vi sparar det i e-postsystem, vi sparar det i verksamhetssystem. Och då vet vi inte riktigt vad är allmän handling, var ska det finnas någonstans? Är det här okej att lämna ut eller ej? Är det en allmän handling eller är det inte det? Vi lagrar det ofta planlöst, utan skötsel. Det är jättelätt att lagra ner det på sina hemmakataloger. Jag vet inte om ni har det eller om ni bara arbetar i verksamhetssystem. Men det gäller att ha kontroll på var vi har vår information någonstans. Och vi måste också enligt lag sköta vår information, sköta våra arkiv. Vem av er är ansvarig för att städa i gemensamma mappar? Vi har till exempel det här att någon har slutat. Man får deras katalog för säkerhets skull. Bra att ha. Du kan behöva läsa den. I den kan det ligga en katalog från den personens företrädare. Ibland kan det finnas 4-5 generationer med kataloger, mappar och information som aldrig någon går in och läser i. Och den ska ju inte ligga i hemmakataloger egentligen. Det ska ju antingen ligga i ett ärende eller i ett verksamhetssystem på ett annat sätt så att man kan hitta informationen och återanvända den. Annars får vi de här 60% som vi pratade om förut. När man inte vet var saker och ting är någonstans. Vi vet inte riktigt vad som ska bevaras eller gallras heller. Ska vi spara det här? Eller får vi göra oss av med det? Det är ju faktiskt så att vi får göra oss av med information. Vi måste inte spara allt. Men vi ska spara rätt saker för framtiden. Det är det handlar om. Man tror ofta att vi arkivarier älskar att bevara information. Vi tycker jättemycket om att gallra. Vi tycker om att ta bort information, men vi vill spara rätt information. Det är det handlar om. Inte fylla någonting så man inte ser skogen för alla träd. Delar av den kunskapsbas som vi har, vår samlade kunskapsbas, den blir felaktig. Den kan också bli helt inaktuell och den kan också försvinna. Jag har varit med om att jag har haft kollegor som har rensat, tagit bort saker när de har slutat. Och de har bara haft det på C-kolon, alltså lokalt på sin dator. Och sen går de hem av en eller annan anledning och då så har de raderat. De har inte gjort mappen och lämnat över till någon annan. Och de har inte lagt det i verksamhetssystem. Stora delar av informationen som vi producerar är oåtkomlig för andra. Ja, i de fall när vi inte använder verksamhetssystem. Utan vi lägger det på platser där ingen annan kan komma åt. Lägger vi det på vår hemmakatalog eller lägger vi det
i våra egna lokala system, lokala mappar, allting sånt, då kommer vi inte åt, ja, IT kommer åt det möjligtvis, men vi andra kan inte komma åt och återanvända informationen. Vi kan heller inte hitta den. Och det är ett problem. Så rätt information på rätt plats. Så här ser lagstiftningen ut runt alltihop det här som gäller dokument och ärendehantering och arkiv och allting sånt. Vi har en grundlag. Det är tryckfrihetsförordningen. Det är en av våra fyra grundlagar. Det låter lite konstigt när den heter tryckfrihetsförordningen. Jag tycker den borde heta tryckfrihetsgrundlagen. Men det här är ju en gammal sak. Den har ju funnits sedan 1700-talet och då hette det väl säkert förordning. Så därför har den fått heta tryckfrihetsförordningen. Sen har vi andra vanliga lagar och det som styr främst är offentlighet- och sekretesslagen som reglerar det här med vad vi får lämna ut, vad som är offentlig handling, vad som är sekretessbelagd handling. Den har många rätt så bra koll på. För det får man nämligen, det märker man när man jobbar i det här, att man måste kunna vissa saker som berör den egna verksamheten. Sen har vi arkivlagen och den är en sån som de flesta inte kan på sina fem fingrar, kan jag säga. Det är en mycket, mycket okänd lag och det är också en mycket tandlös lag, tyvärr. Annat som vi har som reglerar lite grann hur vi ska hantera våra ärenden, det är förvaltningslagen. Och sen har vi också speciallagstiftning inom olika områden. Går vi längre ner så har vi förordningar också. Det finns en offentlighet- och sekretessförordning och det finns en arkivförordning och så finns det andra förordningar också som vi kan ha nytta av under tidens gång och i vårt arbete. Sen har vi föreskrifterna och de är mer lokala. Det kan också komma ut särskilda föreskrifter från olika myndigheter. Så här ser själva upplägget ut för vad som styr oss. Offentlighetslagstiftningen säger det egentligen. Som regleras då i tryckfrihetsförordningens andra kapitel, första paragraf, säger att till främjande av fritt meningsutbyte och allsidig upplysning ska varje svensk medborgare ha rätt att ta del av allmänna handlingar. Och vi måste titta lite längre fram vad en allmän handling är. Och det här är alltså någonting som har varit grundlagsskyddat i Sverige ända sedan 1766. Så det är inte någon ny grej, utan det här är någonting som vi är rätt så unika att ha. Sverige och Finland är väldigt speciella med det. Och det beror ju på att vi har varit ett land en gång i tiden, så vi har haft samma grundlagstiftning. Allmänna handlingar, ja. När vi pratar om det här med allmän handling, för det är det man enligt lag har rätt att ta del av. Enligt offentlighetslagstiftningen. Så regleras det i andra kapitlet i tryckfrihetsförordningen. Vad är en allmän handling? Och då säger man då att en allmän handling, en handling är allmän om den förvaras hos myndighet och är upprättad eller inkommen dit. Så den måste finnas på plats hos myndigheten och den ska vara upprättad. Alltså någon har gjort den eller den ska ha kommit in, antingen att någon har lämnat in ett brev eller rent fysiskt att du lämnat ett papper eller något sånt, eller det har kommit via post, eller det har kommit via e-post, eller e-tjänst, eller på annat sätt kommit in. Och det är alltså innehållet som avgör om en handling är allmän. Det hänger ju på att vi har ju olika roller. Jag vet inte om det är någon av er som mot all förmodan råkar få privat e-post in i er jobb-e-postlåda, eller om ni skickar privat e-post någon gång, så är det ju så att det har ju inte mer ert arbete att göra och med er verksamhet att göra, utan då blir ju inte det en allmän handling. Däremot den loggfil som finns för e-postanvändning, alltså vilken e-post som har gått in och ut, den är allmän handling. Så man kan se att ni har haft en konversation. Men kommer det någon att begära ut en sån handling, begära ut er e-post, så kan de få se loggen. Och de kan få se den e-post, den konversation som är allmänna handlingar som har med er verksamhet att göra. Men inte det som är er privata e-post. Och det där är ett litet elände när man ska lämna ut det. För man måste sitta och gå igenom och titta exakt vad som är allmänna handlingar och vad som är
som inte är allmän handling. Jag vet någon kommun som fick anställa en person på 6 månader bara för att sitta och gå igenom e-posten när det var ett stort begärande och utlämnande. Själva offentlighetsprincipen då? Ja. Det är egentligen så att varje myndighet är ansvarig för att offentlighetsprincipen får genomslag i verksamheten. Alltså att man förstår att man använder den och att man följer det. Det är väldigt olika hur offentlig man vill vara. Vissa känner att nej, men det här är ju lite vårat. Det är lite internt, det här vill vi inte lämna ut och så. Men vi jobbar faktiskt i offentlig verksamhet. Offentlig verksamhet innebär att vi ska vara öppna. Vi ska vara transparenta. Folk ska förstå vad skattemedel går till. Vad vi fattar för beslut. Gör vi rätt? Det är alltså för att motverka maktmissbruk och för att främja rättssäkerheten. Det ska inte vara en diktatur. Det ska vara en demokrati. Vi ska veta att rätt beslut är fattade som berör oss själva eller vår familj eller vårt samhälle i stort. Så det här är en jätteviktig demokratisk, ett demokratiskt skydd för oss. Alla har rätt till insyn i myndigheternas verksamheter. Även utländska medborgare. Man ska kunna se hur vi jobbar. Nu säger jag inte, det finns ju självklart saker som omfattas och som är utan sekretess och som är hemliga och så. Men vi ska förklara hur vi arbetar och varför vi arbetar som vi gör. Man ska kunna ta del av offentliga allmänna handlingar. Så det är ingen skillnad. Varje nämnd är en egen myndighet. Det innebär att varje nämnd måste se till att offentlighetsprincipen verkligen fungerar inom deras verksamhet. Så det är inte så att det är någon enskild tjänsteman eller någonting sånt, utan det är nämnden, det är alltså politiken som är ansvarig för att offentlighetsprincipen fungerar inom den egna verksamheten. Det kan vara rätt så intressant att veta. Så att det här ligger på politisk nivå. Och det är ju de som också ska tillsätta resurser för att verksamheten ska kunna uppfylla de krav som finns. Och det kan jag väl säga att det är väl inte alltid att administration och arkiv och sånt ligger högst i prioritet. Det brukar rätt ofta vara så att arkivet hanteras med vänstra handens lillfingers yttersta spets. Om än så mycket. Nu har det kommit en fråga, Anke. Ja. När du säger myndighet, vad menar du då juridiskt? Ja, juridisk myndighet. Alltså, det framgår i kommunallagen vad som är myndighet. Och då står det att kommunala, alltså myndigheter är kommunens nämnder är myndigheter. Så att varje nämnd är då en egen juridisk myndighet, ja. Och kan också ställas till svars för olika grejer. Så att det är egentligen det handlar om. Sker detta på delegation, kommer följdfrågan? Nej, det är ju lag, ja, till viss del. En del är lagstadgat och en del är delegerat. Så att det går ju åt att ha en bra delegeringsordning eller delegationsordning. Vilka är skillnaderna? Mellan delegation och lagstiftning. För att förtydliga, Johnny, om man skriver frågan. Ja, jag ser att det kommer, ja. Det droppar in lite roliga saker åt mig här. Ja, vi får se. Men jag fortsätter så länge så håller jag lite koll på det. Vad händer mer då? Jag säger ju det. Jag är inte jurist. Snälla, prata med en jurist. Det jag kan säga är...
Jag är arkivarie. Jag försöker förklara det grova. Nej, men det är så att det är styrt. I alla fall, det är lagstadgat och styrt. Så att vem som ska göra. Sen hur det ska gå till och vem som är ansvarig utav myndigheterna och även vilka tjänstemän som står under myndighetens hak eller ligger under där, så är det ju också beslutat vem som får göra vad. Så att det är väldigt bra att titta i delegeringsordningen. Vad det framgår väldigt mycket där, vad varje nämnd eller myndighet får göra för någonting. Det här är en intressant sak. Kommunala bolag likställs med myndigheter om de är majoritetsägda, alltså över 50%. Och det innebär att det har de oftast ingen aning om. De är också kommunala myndigheter. Omfattas av precis samma lagstiftning som vilken annan kommunal myndighet som helst. Så de kommer inte undan och tror att de är enskilda och kan hantera saker på annat sätt. Utan det är precis samma lagstiftning som gäller för dem. Vad gäller offentlighet, sekretess, arkivlag och alla de här bitarna runt omkring. Någon fråga? Nej? Fast det är intressant här, gå på vad det handlar om. Jag menar, är det till exempel... Jag vet inte vem det är som har micken på nu, men ni får jättegärna fråga om det är någonting ni undrar över. Jag kan tyvärr inte se vem det är. Offentlighetsprincipen i övrigt då? Det innebär insyn, man får läsa, man får lyssna och man har också frihet att yttra sig i frågor, säger man. Så man får ta del av information. Man får lyssna om det är någonting. Alltså komma och lyssna på till exempel fullmäktige sammanträden och sådana saker. Och man har också frihet att yttra sig i frågor. Sen pratar man också om handlingsoffentlighet. Och handlingsoffentligheten, den säger egentligen i första hand att man får komma till myndigheten och ta del av allmänna handlingar. Man kan också få en kopia om man vill. Och då har vi rätt att ta ut avgift för det som myndighet. Vi måste inte, men vi har rätten att ta ut avgift. Och tar vi ut en avgift så måste den gälla samma för alla oavsett. Det finns avgiftstaxor eller avgiftsförordningar som man kan följa. Men tar man en avgiftstaxa så måste den upp i fullmäktige för beslut. Så att det är inte bara att lite godtyckligt säga att vi tar lite betalt nu fast vi tar inte betalt av den, utan det måste finnas reglerat. Och det är jättebra att ha den här taxan faktiskt för utlämnande av allmän handling. Därför att det finns de som missbrukar det här. Ett exempel är Kalmar kommun. Jag vet inte om någon av er har hört talas om det, men man hade en person som begärde ut otroligt mycket allmänna handlingar ifrån Kalmar kommun. De hade ingen taxa, så de kunde alltså inte ta betalt för det här. De fick anställa en person på heltid bara för att sköta utlämnande till en enda person. De hade en heltidsanställd bara för att menpröva och lämna ut information till en enskild medborgare. Har man en taxa så kan man ju då tala om att ja visst, du får jättegärna kopior på det här. Antingen kommer du hit förresten och läser det på plats och då är det gratis. Och du får läsa så mycket du vill av det som är offentliga handlingar. Eller så säger man att ja visst, vi kan kopiera alltihop, det kommer att kosta så här och så här mycket. Så då har man klart vad som gäller. Då blir det att man, då begärs det inte ut handlingar i onödan. Utan då är det när man verkligen behöver och vill ha dem. Och i vissa lägen så tar man ju inte betalt. Men det regleras i taxan. Men för att det här ska fungera överhuvudtaget så måste vi ha en korrekt hantering av våra handlingar. Annars kommer vi aldrig kunna uppfylla offentlighetsprincipens krav och offentlighetslagstiftningen. Så är det bara. Det här är nödvändigt helt enkelt. Som sagt, nu kanske ni har total koll på er information och era informationsflöden. Det har jag ingen aning om.
Men det normala kan vi säga, jag har jobbat i rätt många olika kommuner och det normala är väl att man inte har 100% i koll i alla fall på var allting finns. Och egentligen ska vi då kunna lämna ut handlingar omgående. Sekretess, ja. Offentlighet och sekretess. Det finns ju särskild lagstiftning runt det. Utgångspunkten i all lagstiftning, alltså i tryckfrihetsförordningen och allt sånt, det är ju att våra allmänna handlingar är offentliga. Nu har Johnny ställt en fråga till. Ja. Visst har man rätt att få ut offentligt dokument digitalt också? Det finns ingen lagstiftning på den, men det börjar på att komma. De håller på att ska titta över det. Så att jag tror att det är på gång om inte annat. Ja. Men man har också rätt att ta ut taxa eller avgift även för det. Även för digitalt utlämnande. Men det måste regleras i taxan då. Vad det gäller offentlighet och sekretess så är det så att utgångspunkten är offentlighet. Men det finns undantag. Vi vill inte att alla ska kunna titta i våra egna journaler eller barnens journaler eller vår, om vi har en social akt eller vad det nu kan vara för någonting. Eller se våra ekonomiska förehavanden. Eller rikets säkerhet. Sånt som omfattas av det. Så där finns det undantag. De regleras i offentlighet- och sekretesslagen. OSL. Som uppdelar ett antal olika kapitel och som reglerar upp det här. Sekretess. Det innebär att det är förbjudet att röja uppgifter. Man får inte lämna ut uppgifter som omfattas av sekretess. Och man får inte tala om uppgifter som omfattas av sekretess. Och det här är också viktigt att tänka på. Lämna ut, det känns rätt så självklart. Vi lämnar inte ut, vi ger inte någon annan ett papper där det står någonting som är hemligt på. Däremot så kan vi ha lite svårt att hålla tyst när vi sitter på bussar och tåg och sådana saker. Vi tänker inte på vad det är vi pratar om när vi sitter där. Så att det är också en sak att vi får inte berätta om vårdtagare eller sådana saker som kan vara känsliga. Så det regleras också i offentlighetslagstiftningen. Det är inte så att vi bara på rent godtyckligt får säga att det här var lite hemligt. Så det här tar vi och ser till att det är sekretess på. Nej, det måste finnas lagstöd för det. Vi måste alltså ha en paragraf och luta oss tillbaka på och säga att enligt paragraf det och det i offentlighet- och sekretesslagen får vi inte lämna ut den här handlingen. Ett exempel är ifrån en tidigare arbetsgivare där man fick in en utredning om, eller ja, en extern rapport kan vi säga, om hur det fungerade och inte fungerade inom den verksamheten. Och det visade sig att det var på chefsnivå eller på politisk nivå man hade beställt den här utredningen. Och när det kom tillbaka så hade man väl förväntat sig att det mesta skuggan skulle falla på tjänstemän och sånt. Men det visade sig att väldigt mycket skugga föll på politiken och alltså deras ledning. Och då tyckte de att det här var ju inte bra. Så det här måste vi sekretessbelägga så att det inte kommer ut. Och det går inte. Det fanns inget lagstöd för att sekretessbelägga det här. Så de försökte på alla sätt, men det gick inte. Så att det blev ju en offentlig handling och kom med på postlista och sen blev det en massa skriverier då. I tidningar och så. Men det är ju just för att det är en transparent. Alltså offentlighetslagstiftningen säger att vi ska vara transparenta och man ska kunna se hur vi hanterar och jobbar. Och vad våra skattemedel går till. Så att, men ibland är det ju jobbigt med offentlighet. Så är det ju. Ibland kanske det vore mycket bättre att ha en diktatur. Man vet inte. Om vi lägger in en sekretessmarkering eller slår på en stämpel där det står sekretess på papper. Ja just det. Hur kan autenticitet för kopior, papper respektive digitalt någonting stod det? Jag hann inte riktigt med där. Hjälp mig, Kai.
Ja, det står, hur kan autenticitet säkerställas för kopior för papper respektive digitalt material? Det där är en, ett dilemma, höll jag på att säga. När man tar en kopia på ett papper så ska man ju egentligen vidimera det. Alltså slå på en stämpel att kopian överensstämmer med originalet och sen ska det skrivas under utav den som har gjort kopian. Det brukar man säga att det är ett sätt att autentisera. Det är svårare när det är digitalt. Nu kör man ju till viss del med e-legitimation alltså, eller digitala signaturer. Och får man in en handling som är signerad med en digital signatur som är godkänd och allting sånt, då räknar man med att den är okej. Det kan vara svårare att skicka ut någonting som ska räknas som digitalt eller digital kopia. Så det är faktiskt, jag har inte riktigt koll på bästa sättet att göra det. När det omfattas av sekretess så skickar man ju aldrig iväg någonting i digital form. Utan det är ju bara om det är offentliga allmänna handlingar som man gör en papperskopia och kan lämna ut mer öppet eller så. Utan omfattas av sekretess så är det så att vill de ha kopian skickad till sig, då måste man göra det rekommenderat så att de får lösa ut det. Och då blir det ju en säkerhet. Då måste man ju legitimera sig så att det är rätt person som får. Vill de komma och hämta det på plats och det omfattas av sekretess så måste de ju också legitimera sig och se att det är rätt person som hämtar ut den här informationen. Jag vet inte, var det rätt? Var det ungefär svar på frågan? Ja. Bra, tack. Då kör vi. Syftet med offentlighet och sekretesslagen. Varför ska vi ha det här då? Jo, det är inte bara det här att reglera vad man får se och inte. Utan det är också det här med bestämmelserna om hur vi ska handlägga vår information, våra allmänna handlingar. Alltså vad ska registreras? Hur ska det gå till när vi lämnar ut? Och hur ska vi övrigt hantera våra allmänna handlingar som vi har inom våra verksamheter? Det här var inte alls lika tydligt i gamla sekretesslagen. Utan det här är något som har tillkommit och är mycket mer tydliggjort i nya offentlighet- och sekretesslagen från 2009. Det är också det här att vi ska underlätta sökandet av efter allmänna handlingar. Vi ska alltså inte ställa till problem när man ska leta efter. Det ska vara lätt att kunna söka ut information och det ska också vara lätt att se om den är offentlig eller om den omfattas av sekretess. Så det är inte så att det får vara någon gråzon utan det ska vara tydligt vad det här är för någonting. Det är ju en väldigt omfattande lagstiftning så att det är ju det här med sekretessen och det är till skydd för många, många olika intressen sagt, både personligt och ekonomiska intressen och rikets säkerhet och många olika delar i det här. Så att jag vet inte om ni någonsin har läst igenom hela offentlighet- och sekretesslagen, men den är i alla fall väldigt, väldigt stor. Vi stackars arkivarier blir satta på att titta på den när vi läser vår utbildning. Så vi måste ha skaplig koll på vad det är för någonting. Därför att vi lämnar ut alla möjliga typer av handlingar som är överlämnade till arkivmyndigheten, alltså till centralarkivet. Så vi måste ju ha rätt bra koll på sekretesslagstiftningen och vad som finns var. Och om inte annat måste vi veta hur vi ska leta i den. Så det är en stor grej. Det är en väldigt, väldigt viktig lagstiftning därför att vi kan ju åka på rätt så rejäla påföljder om vi lämnar ut fel saker. Så är det. Sen är det lite olika hur känsliga grejer är. Det finns ju stark och svag sekretess. Informationshanteringen då, vad tycker de i offentlighet- och sekretesslagen? Jo, man säger att du ska ha rätt att ta del av allmänna handlingar. Det är det reglerar.
Också att handlingarna ska vara organiserade på ett visst sätt. Och det som gäller är ju att du ska kunna lämna ut handlingarna skyndsamt. Egentligen så ska du, när någon står framför dig, kunna gå in, hämta den här handlingen, göra en menprövning och tala om att den här är offentlig eller den här omfattas av sekretess. Och sen ser då en offentlig, så ska de kunna ta del av den omgående. Alltså skyndsamt, det där är ett svårt. Är det så att omfattas av sekretess, då måste vi ju alltid göra den här menprövningen. Vi kommer att komma tillbaka till det. Och då måste vi ha tiden på oss att göra det. Men det ska vara en rimlig tid. Så skyndsamt kan ju vara allt ifrån 2 minuter till 3 månader eller 6 månader. Som jag pratade om i början med de här loggfilerna, när man skulle sitta och gå igenom vad som är allmänna handlingar och vad som inte är allmänna handlingar. För att kunna lämna ut loggar och e-postkonversation. Så tar det ju jättelång tid att göra den här prövningen. Men skyndsamt är att man måste göra det så fort man bara kan. Så man ska släppa allting annat och göra det här. Det kvittar vad man håller på med annars. Så går utlämnandet först. Man måste kunna skilja allmänna handlingar från arbetsmaterial. De allmänna handlingarna, de som är förvarade, inkomna eller upprättade. Och som är färdiga. Är ju då allmänna handlingar. Men arbetsmaterial är ju en helt annan sak. Det är det vi jobbar med löpande eller egna små anteckningslappar eller så. Kruxet är ju bara att om vi nu låter någon annan ta del av dem så blir de ju allmänna handlingar. Så vi måste tänka på det här. Och sen ska vi ju då kunna lämna ut handlingar samtidigt som vi ska upprätthålla sekretessen. Att vi ska kunna lämna ut i den del det går att lämna ut. Och i de delar det omfattas av sekretess så måste vi se till att det inte kommer till fel person. Så att någon som inte ska ha reda på de uppgifterna får tag i dem. Och det innebär att vi måste vara rätt så kunniga inom det här, vi som jobbar med det. Det här är inte någonting man gör hur enkelt som helst. Utan det kräver faktiskt att man har lite koll. En annan viktig sak att tänka på är att sekretess, handlingar som omfattas av sekretess, är de enda som man faktiskt måste registrera. Övriga handlingar kan man hålla ordnade på annat sätt. Så att det här är, registrering gäller endast sekretessbelagd information. Sekretessbelagda handlingar. Och handlingar som innehåller sekretess. Och det innebär att man kan inte köra varianten som jag också har varit med om i några av mina medlemskommuner och hos andra tidiga arbetsgivare, där man säger att oj då, det här var lite känsligt, det kan vi ju inte tala om att det finns, och så låter man bli och registrera det och lägger det i en perm, och så tar man den permen och så skriver man en stor lapp på den som det står sekretess på. Och det är ju så att om det nu är så att någon kommer in i till exempel ett närarkiv och sen står det massor med pärmar där och så finns det, det står 100 pärmar där, det finns en pärm med en röd lapp som det står sekretess på, så kan jag lova att man struntar i de 99 andra pärmarna, men man tittar på åtminstone på den 100:e pärmen med stor röd lapp på. Så att, men det ska finnas, det måste registreras i centralt diarium. Och här är ju mycket som vi kanske inte tänker på som bör registreras, eller som ska registreras där. Det är åtgärdsprogram för elever. Det är saker som omfattas av sekretess inom personal och ja, personaldelen. Alltså det är väldigt mycket sånt här. Däremot så, på social omsorg så är det ju så att där har man ett verksamhetssystem. Det är lite speciallagstiftning där. Där har man verksamhetssystem som man jobbar i. Och där säger man att registreringen, den finns där i det verksamhetssystemet. Samma vad det gäller journaler, så ligger de oftast i separata system. Och de omfattas ju också av särskild lagstiftning. Men i det vanliga löpande arbetet så är det så att
Är det handlingar som omfattas av sekretess så ska de registreras i det centrala diariet. Så är det. Och sekretessmarkeras. Så, nu tänkte jag att nu tar vi, vi håller på i 45 minuter ungefär nu. Vi tar 3 minuter bensträck. Och så ses vi om en liten, liten stund igen. Känns det okej? Okay? Är det någon som har frågor? Kan ni passa på att fråga nu? Det var lugnt. Ja. Vi sträcker på oss och så ser vi om det har kommit någon fråga. Ja, vi sträcker på oss och ser om det har dykt upp något. Ja. Det har gått 3 minuter, Anki. Det har gått 3 minuter nu, ja. Och inga frågor. Jag har också en helikopter. Det här tror jag är bra. Ja, nu är Anna Norén, ja. Precis, nu är det ju. Ja, det. Ja, har det kommit några? Inga frågor. Inga frågor. Då rullar vi på vidare. Hoppas att alla tycker att det funkar bra så här långt. Jag vet inte, det är ju jättesvårt. Ja, det har inte kommit några kommentarer kring det. Så jag tar... ja, i alla fall inga jätteledsna gubbar så här långt. Nej. Så, ska vi köra vidare? Och då ber jag er stänga av mikrofonerna igen. Ni som har satt på dem, jag hörde att det var lite röster där i bakgrunden. Och så får Anki gå vidare. Ja. Ja. Nu kommer vi till en annan rolig del här. Utlämnande av allmän handling, ja. Jag kommer inte att djuploda så där jättemycket i det här, men det är en viktig sak att ha med sig. För visst låter du den? Ja. Är det? Allmän handling. Om en allmän handling är offentlig så ska den lämnas ut. Om det inte finns stöd i offentlighet och sekretesslagen för hemhållaren. Alltså offentlig handling lämnas ut efter begäran.
Man måste ju be om att få se den förstås. Så är det ju. Det som finns, det är ju, när vi tittar på sekretessen som då kan gälla för om vi inte ska lämna ut den, så är det sekretess till skydd för allmännas intresse, enskilds intresse eller vissa organ. Så säger man. För det är de man kan luta sig emot. Men det måste ju som sagt finnas lagstöd för att säga nej till att lämna ut. Man gör alltid en skada med en prövning. Oavsett om det är så att man tycker att ja, men det här är ju helt okej, det borde inte omfattas av något, så ska man alltid titta igenom innan man lämnar ut. Man gör en skada med en prövning. Den kan ta 30 sekunder, men den ska alltid ske. Om ni nu säger att ja, men det här vill ni ju inte lämna ut, då betyder det, det är två grejer som kan gälla då. Ett, det är ingen allmän handling. Och nu pratar vi inte offentlig handling, utan det är ingen allmän handling. Alltså den är inte inkommen, den är inte upprättad eller den finns inte förvarad på myndigheten. Eller så kan den då vara sekretessbelagd. Och då kan vi börja på att säga nej, det här kan vi inte lämna ut. Om det kommer någon att begära ut handling som har rätt att få ett skriftligt beslut om att varför vi inte lämnar ut den här handlingen. Och man måste också tala om att de har rätt att få det här beslutet till sig. De kan få ett skriftligt beslut om varför vi säger nej och utifrån vilka premisser vi säger nej. Och det måste de få reda på så att de har rätt att överklaga våra... De har alltid rätt att överklaga vårt beslut, så att de måste kunna göra det. Gör det en hel handling, då kan man överklaga vårt beslut. Så är det. Då har vi en handling på plats och vi säger nej i handlingen, så kan man överklaga. Sen kan det finnas uppgift ur. Och då så ser det lite annorlunda ut med överklagande hänvisningen där. Så att där ska man prata med jurist runt det här när det gäller uppgift, om man känner sig osäker vad det gäller uppgifter och kompletta handlingar. Sekretess, ja. På arkivmyndigheten. När du nu är överlämnat till en arkivmyndighet, det vill säga informationen har gått ifrån er till centralarkivet, så är det ju så att sekretess följer med på precis samma sätt. Så vi som jobbar på arkivmyndighet, som arkivarie eller arkivassistent eller vem det nu är som har hand om arkivet, vi ska följa den sekretessen på precis samma sätt. Det är därför vi måste ha rätt så god kunskap om de regler som gäller. Därför att det kan ju finnas hur många olika typer av handlingar som helst i ett arkiv. Det är ju alltså hela den kommunala verksamheten. Men är det sekretess hos er, så är det sekretess hos oss. Och det fungerar på precis samma sätt. Vi ansvarar också för utlämnande, så att när ni har överlämnat informationen, vi kommer att komma tillbaka till det här också under resans gång och under utbildningarnas gång här. Men är informationen, handlingarna överlämnade till centralarkivet, så är det, och till arkivmyndigheten då, så är ägandet överlämnat. Så ni har egentligen ingenting med de handlingarna att göra längre som finns på arkivmyndigheten. Så vi ska pröva utlämnande på precis samma sätt emot er som myndighet, alltså nämnder och myndigheter ut hos er, som vi prövar mot allmänhet. Så att ni har inte rätt att springa fritt i arkivet och hämta saker, utan är det överlämnat till arkivmyndighet och det finns papper på det, då tillhör informationen arkivmyndigheten och arkivmyndigheten sköter utlämnandet. Det där ser väldigt olika ut, kan vi säga. Centralarkivet här. Är det någon fråga på det? För det brukar vara en sån här. Det är väldigt olika hur det ser ut, som sagt. Och hur man är organiserad. Men lagen säger så. Man tar tillbaka chatten. Chatten pratar om. Vi har att någon pratar i bakgrunden. Ja. Det är svårt att veta om det är någon som har mick på, så det...
Nej, som sagt, det där kan ju se väldigt, väldigt olika ut beroende på hur man är organiserad, om det finns personal i arkivet. Men det ska alltid finnas någon som är anställd av arkivmyndigheten, som ofta står i kommunstyrelsen, som kan sköta utlämnandet. Så det ska inte vara så att man, myndigheten går ner och sköter utlämnandet från centralarkivet på handlingar de har lämnat, som de har överlämnat till myndighet. Så är det. Det är lite tjurigt det här med arkivmyndighet. Meddelarfrihet har vi någonting som heter också, som regleras i det här. Och det är så att ibland så får vi lämna ut uppgifter som omfattas av sekretess också till media för publicering, och det är uppgifter vi får lämna ut för att de här ska tydliggöras. Alltså whistleblower, vi får gå ut och tala om saker som vi inte tycker är okej. Vi får lämna uppgifter i vilket ämne som helst, en journalist eller författare eller annan utgivare, om syftet är att uppgifterna ska publiceras. Alltså att de ska användas utåt i någon form av tryckt material, eller idag får man ju tänka webb också då. Men att de på något sätt ska komma allmänheten till del. Där kan jag ställa en fråga. Ja. Får vem som helst göra det då, eller är det vissa personer som... Nej, vem som helst. Ja. Det står var och en fritt att lämna uppgifter i vilket ämne som helst. Så vem som helst får göra det. Okay. Mm. Och då är det ju så att man får ju inte eftersöka vem det är som har lämnat uppgiften heller. Det är det som är meddelarfriheten. Så att myndigheten får inte efterfråga vem det är som har läckt, om vi säger så. Man är grundlagsskyddad där vad det gäller meddelarfrihet. Och man får lämna muntliga sekretessbelagda uppgifter i syfte att få det publicerat. Men man får inte lämna ut handlingar. Det innebär att man kan tala om att det är någonting som inte är okej, som omfattas av sekretess. Men man kan inte komma med utskrivna handlingar, kopior, skicka digitala filer till en journalist. Utan man kan säga att det här är inte okej, och så kommer journalisten och begär ut handlingarna istället. Och då kommer det att se ut som det gör när vi tittar på Uppdrag granskning och Janne Josefsson och det här, att då får man ju då en del maskat så här med svarta linjer och så över. Men så mycket av deras grejer bygger ju på läckor ifrån olika myndigheter. Och vi har rätten att läcka när vi tycker att det ser helt förskräckligt ut någonting. Det är faktiskt vår grundlagsskyddade rättighet. Men det finns undantag som vi inte får prata om, och det är sånt som omfattas av rikets säkerhet. Så att det finns också begränsningar på vad vi får lämna ut för någonting. Och det här går att läsa på om. Och det är faktiskt väldigt bra att veta hur det här fungerar. Jag går inte in djupare på det nu. Vi har en förvaltningslag också. Det är också en sån här lag som inte alla kanske riktigt kan, men som alla som jobbar inom offentlig förvaltning borde ha gått en utbildning på och ha läst. Det är för att det gäller nämligen handläggning av ärenden. Nu dök upp en fråga här nu. Kan du ge exempel på vissa fall? På utlämnande av uppgifterna, antar jag. Det kan du förtydliga, ni som har skrivit frågan här. Alltså vissa typer av information vi inte får lämna ut. Föregående bild. Ja. Undantag som exempel som vi inte får lämna ut, eller? Ja, du har ju skrivit första punkten. I vissa fall får en uppgift som omfattas av sekretess lämnas ut. Ja, och undantagen står ju längst ner. Undantagen är till exempel rikets säkerhet då. Till exempel att vi får inte berätta om
hur vattenverken hänger ihop och fungerar och så. Vi kan inte gå ut med det till exempel. Därför att det är en sån här grej som är rikets säkerhet. Det finns viss typ av information. Vi har ju kanske inte så mycket som man har på försvaret och så. Men vi har vissa grejer som faktiskt är väldigt känsliga och som vi inte ska gå ut med. Säkert vatten. Var går våra... hur ser vårt bredbandsnät ut? Det kan finnas andra sådana saker som kan vara känsliga. Därför att det har ju att göra med... om det blir krig så ska man ju inte veta om man ska kunna sätta bomberna någonstans eller sprängladdningar eller så. Och terrorister ska inte kunna komma åt saker och ting. Mm. Så att det är ju sånt det handlar om. Ja, är det svar på frågan eller är det i vissa fall får en uppgift som omfattas av sekretess lämnas ut till media och där förklaras det ju i punkt 2 vilka det är som exempel. Är det ett förtydligande kring det? Om ni skriver förtydligande i anslutning till er fråga. OK. Bra, tack. Jättebra att ni frågar. Ja, förvaltningslagen, ja. Handläggning. Viktig lagstiftning. Som, och den kommer en ny uppdaterad förvaltningslag nu. Så att, håll lite koll på den. Passa på att gå en utbildning om det finns. Men det gäller ju handläggning av ärenden, förvaltningsmyndigheter. Så att det gäller ju både hur vi hanterar informationen men också hur vi faktiskt, hur vi gör vissa saker. Till exempel för skolan, hur går det till med examination? Sociala sidan, beslut om ekonomiskt bistånd. På omsorgssidan, vård av en patient. Alltså det är inte bara... pappershanteringen utan även vår rent praktiska hantering, vad vi gör rent praktiskt också. Som styrs upp i förvaltningslagen. Det handlar om att värna om den enskildes rättssäkerhet. Att de helt enkelt får det de ska ha. Där finns det också en del basregler om det här med handläggning av ärenden. Hur ska det här gå till när vi handlägger ärenden? Vilka krav har vi på oss? Lagen säger också att myndigheter ska ha så korrekt beslutsunderlag som möjligt. Det innebär alltså att vi har ett utredningstvång på oss. Vi måste utreda viss information. Vi måste utreda ärenden. Vi måste komma med korrekta beslutsunderlag till våra politiker. Så att de fattar bra beslut. Och sen har vi då offentlighetslagstiftningen som säger att vi ska kunna gå in och titta om det verkligen är ett beslut som är fattat och ta del av uppgifter och alltihop det här. Det här hänger ihop. Vi ska också bidra till god service till allmänheten. Det innebär bland annat att det inte får vara allt för långa handläggningstider. Vi ska hjälpa folk rätt om det är så att de är fel. Så att det här är en jätteviktig sak. Långa handläggningstider är sånt som man... åker på däng på ibland i kommunerna att det tar alldeles för lång tid att utreda saker och ting eller återkomma. Bygglov brukar vara en sån här som är mycket tjafs om. Oj, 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 det tar sån tid att få bygglov. Kruxet kan vara att man inte har gått ut och talat om varför det tar så lång tid. Det är också en sak att vara öppen om. Varför? Alltså, hur går handläggningen till? Vad är det som gör att det tar x antal veckor eller månader att få besked i saker och ting? Då har folk lite lättare att förstå. Tala gärna om det på hemsidan. Det här är ju då att vi tillämpar ju den här lagstiftningen egentligen, förvaltningslagen. Många av oss tjänstemän gör det. Vi har ingen juridisk utbildning egentligen i det, men ändå ska vi göra rätt. Och det här är lite svårt. Så att, som sagt, läs gärna förvaltningslagen. Den är inte så jättelång. Och gå gärna en utbildning om det. Så kan ni känna er lite mer trygga i även förvaltningslagstiftningen. Lite viktiga principer som finns där. Det är så här, det ska vara opartiskt. Vi ska alltså inte ställa oss på någon sida. Det ska vara korrekt. Vi ska alltså ha
checkat bakåt. Och det ska vara omsorgsfullt gjort. Vi ska veta att det är inte bara ett hafsverk, utan vi ska... Och då har vi ju den här vårdskålen där med handläggningstiden kontra korrekthet och omsorgsfullhet och alltihop det här. Att det måste ju få ta lite tid också. Vi har vår serviceskyldighet. Vi är skyldiga att hålla en mycket hög servicenivå mot våra medborgare. Och det vill vi ju ha som skattebetalare själva. Och när vi kommer till en annan myndighet så vill vi att det här ska fungera så smidigt som möjligt när vi kommer dit. Vi har samverkan emellan myndigheter också. Det här reglerar att myndigheter måste samverka och hjälpas åt. Kan man ju inte tro ibland, men egentligen så är det så. Det ska fungera emellan. Och vad får man göra då? Vi ska skriva ett lättbegripligt språk. Vi ska alltså inte hålla oss med en massa konstiga förkortningar och kanslisvenska, utan vi ska göra så att vem som helst förstår. Det där är också svårt ibland. Särskilt de här fantastiska förkortningarna som finns om olika saker. Ta kontakt med FSK i samband med GPR så att det inte blir en MSB. Ja. Ungefär så. Bara så. Så att, kör det. Och det handlar ju med lättbegripligt språk är ju också att vi ska använda det när vi skriver. Både i ärenden, men när vi skriver även våra ärendemeningar. Så att man lätt ska förstå vad det hela handlar om i ett ärende. Det ska vara snabb och enkel handläggning. Det ska gå så fort det kan och ändå vara säkert. Vi måste kommunicera med de som den det berör. Måste vi. Vi måste hålla kontakt med dem. Vi kan inte bara stänga av telefonen. Och vi måste också utreda ett antal olika delar. Vi har en utredningsskyldighet. Vi måste utreda saker och ting och se att det blir rätt hanterat. Sen kommer vi till min favoritlag då. Arkivlagen. Den som alla kan. Och som alla har läst. Och har total kontroll på. Handlar om arkivbildning och syftet med arkivbildningen. Och vad är då arkivbildning? Jo, det är ju alltså... När blir det ett arkiv? Och då kan jag säga att arkivet skapas inte... När informationen flyttas ifrån er verksamhet till centralarkivet. Arkivet skapas direkt när en handling inkommer, upprättas eller tas om hand för arkivering. Så att vi är liksom bara slutstationen på centralarkivet. Ni har egentligen väldigt stor del av hela arkivprocessen. Den sker hos er. Det är ni som skapar arkiven. Vi förvaltar arkiven. Så ni har arkivbildningen. Och syftet är ju, varför gör ni det här? Egentligen. Varför skapar ni de här arkiven? Det regleras också ansvar. Arkivmyndighet. Vad ska en arkivmyndighet göra för någonting? Vården av arkiv. Man ska alltså vårda sina arkiv, framgår klart och tydligt där. Det finns också det här med framställning och registrering av allmänna handlingar. Det är en del av arkivvården. Att vi ska ha ordning på det. Veta vad det finns. Det reglerar det här med överlämnande av arkiv. Det finns också avhändande av allmänna handlingar. Det vill säga att när en verksamhet eller kommunen bestämmer sig för att vi ska inte ha den här informationen hos oss längre. Den ska skickas vidare till någon annan. Och det är inte bara att göra sådär att, åh vad bra, skicka iväg det. Utan det måste tas ett fullmäktige beslut om avhändande av allmän handling varje gång det sker. Här kommer också en jätteviktig del, för det här är enda stället i hela lagstiftningen där det framgår att man får gallra handlingar. Det vill säga, göra sig av med information. Så att det är en väldigt, väldigt viktig grej. För fanns inte det här, då skulle vi vara tvungna att spara allt. Och här säger det att ni får göra er av med information.
Så den här är en jätteviktig punkt. Det är också med att ange förutsättningarna för möjligheten att ta del av allmänna handlingar både idag hos er, för ni är en del av arkivbildningen, och i framtiden när det ligger hos en arkivmyndighet eller arkivinstitution. Så det här är hela kedjan igenom. Och hur ska man då uppfylla det här? Det du säger också är att myndigheternas arkiv är en del av det nationella kulturarvet. Det innebär alltså att arkiven ska spegla samhällsutvecklingen över tid. Vi ska alltså förklara varför någonting har skett och hur Sverige har utvecklats över tid. Den här är lite svår. Sen står det att myndigheternas arkiv ska bevaras. De ska hållas ordnade och de ska vårdas. Sen finns det vissa som ska gallras då. Men det man utser som arkiv, de ska bevaras. Ja. Man ska hålla det ordnat. Det innebär att det ska inte stå och ligga i högar och hur som helst och hit och dit och helt fritt i våra system och hemmakataloger och så. Vi ska veta vad det är för någonting. Det ska hållas ordnat. Och vi ska vårda det över tid. Och då ska vi tillgodose rätten att ta del av allmänna handlingar. Det vill säga vi ska kunna hitta det här. Och kunna lämna ut det omgående. Där. Presentationen i efterhand. Vad säger du om det, Kai? Kommer presentationen att nås i efterhand? Den är utskickad. Den ska vara utskickad, ja. Att Jan, du kan prata med Gunnar. Han är ju som kontaktperson från vår sida. Mm. Och inspelningen kommer ju att läggas upp också. Så ni kommer att få information vart ni hittar den också. Ja. Bra. Så resten att ta del av allmän handling, den är ju jätteviktig. Det är grundlagsskyddat. Behovet att ta del av information för rättsskipning och förvaltning. Både då, ja, för enskilda och för den egna förvaltningen och för andra förvaltningar. Och sen i slutet också för forskningens behov. Vad kommer det här att kunna behöva användas till i en framtid? Och det är jättesvårt att bestämma. Det vet vi inte idag. Om det är någon av er som släktforskar eller har släktforskat eller känner någon som släktforskar, så kan jag ta ett exempel där. När man släktforskar så använder man sig ut av de gamla kyrkböckerna. Det är alltså den gamla folkbokföringen, kan vi säga. Och den sträcker sig tillbaka till i vissa fall sent 1500-tal, men åtminstone tidigt 1600-tal om inte kyrkan har brunnit eller det har hänt något annat. Och där framgår det födda och döda och inflyttade och utflyttade och ja, gifta och allting sånt. Och det där är material som inte som idag används väldigt frekvent. Men det fanns en gång för ungefär, ja, kan det vara 70-80 år sedan, så tyckte man att från Riksarkivets håll och landsarkiven att det här var inte så viktigt. Vi måste göra plats. Det här står bara i kyrkorna och skräpar. Så att det är bättre att vi gallrar det här. Vi gör oss av med det. Det som då hände var att som inom alla arkivsektorer så finns det inte folk. Så det här blir inte av. Man gallrade aldrig bort det, utan det fick stå kvar i alla fall. Fast det fanns ett beslut. Sen kom mormonerna ifrån USA. Och de har att man kan frälsa sina släktingar i efterhand ungefär. Alltså man kan få med dem till himlen. Men man måste veta vilka som är släkt. Så de gjorde så att de mikrofilmade kyrkböckerna för att kunna leta släktingar bakåt till. Och som tack för hjälpen så fick Riksarkivet, landsarkiven, mikrofilmerna. Och efter det så kom släktforskningen igång i Sverige, som idag är en stor folkrörelse. Så, men materialet kunde lika gärna vara gallrat. Det kunde ha varit borta. Så att där ser man det med forskningens behov. Vi vet egentligen inte riktigt vad som kan vara intressant, men vi måste göra en bedömning. Och det här är sånt som vi arkivarier då hjälper till med att ta fram underlag för. Så ser det så att varje myndighet ska svara för vården av sitt arkiv. Det vill säga både digitala och analoga handlingar.
om inte vi som arkivmyndighet har övertagit ansvaret för det. Så det ligger väldigt mycket ansvar på er ute att sköta det här. Arkivförordningen sen, som finns också, den reglerar ett antal andra grejer. Det här med skrivmaterial och förvaringsmedel. Det finns något som heter Svenskt arkiv. Några av er kanske använt arkivpapper. Man brukar skriva ut protokoll på det. Om man tittar på det så är det en vattenstämpel på det och så står det Svenskt arkiv eller Arkiv 80 eller någonting sånt på. Och det är godkända material för lång tid. Men även vanligt kopieringspapper duger alldeles utmärkt. Det är också godkänt i de flesta fall. Men det finns, det finns ställen att gå in och kolla så att det stämmer då. Vi brukar också säga att man ska skriva under med en arkivpenna. Om man vill kontrollera om en arkivpenna är godkänd så ska man göra så att man skruvar isär den och så tittar man om det står Svenskt arkiv på den inuti. Står det där, då är det en arkivgodkänd penna, alltså på patronen. Då är det en arkivgodkänd penna och då är det helt okej. Då funkar den över tid. Arkivering, det här också att reglera när blir ett arkiv ett arkiv. När blir en arkivhandling ett arkiv? Ja, när skapas arkivet helt enkelt? Tillsyn har vi också. Det är lagstadgad tillsyn. Det står att arkivmyndigheten ska inspektera övriga myndigheter och se att de sköter sin arkivverksamhet. Det är någonting som jag gör väldigt mycket. Åker runt och kollar så att andra sköter sig. Och det är ju inte någonting då som vi gör bara för att vi tycker att det är roligt att åka ut och titta hur andra har det, utan det är ju lagstadgat som måste ske. Lite olika hur ofta det händer. Vissa kommuner har aldrig haft tillsyn och andra har det löpande. Lite grann beroende på om man är organiserad och om man har arkivarier på plats eller ej och så. Och som jobbar med de frågorna. Men enligt lag så ska man göra arkivtillsyn. Förändrad organisation, ja. Arkivbildningen. Det finns ett jättekonstigt ord som heter omorganisation. Jag vet inte om ni någonsin har varit med om det hos er, men det förekommer. Och det är ju faktiskt så att varje organisationsförändring, antingen att man köper in nya verksamhetssystem eller man organiserar om rent personalmässigt eller nämndsorganisationen organiseras om eller vad det nu kan vara, så påverkar det arkivbildningen väldigt mycket. Det påverkar alltså hur man kan söka den här informationen framöver. Så att det står att man har en skyldighet att se över hur det kommer att påverka arkiven när man omorganiserar. Jag kan säga att det sker inte så jätteofta, det brukar komma väldigt långt ner. När man gör en sån sak. Det är inte det som ligger först i alla fall och titta på hur det ser ut. Utan det brukar mer vara fullbordat faktum sen. Så tänk på det. Att ska man omorganisera, se hur det kommer att påverka. Ska ni köpa nya verksamhetssystem, byta ut någonting sånt. Så titta på hur det kommer att påverka arkivbildningen. Är det flera som ska jobba i samma system, måste man bestämma vem som är ansvarig för informationen i systemet, vem som är ansvarig för systemen. Sen är det också det här att vi kan låna ut handlingar till andra myndigheter. Vi har faktiskt rätt att låna ut, men det regleras också hur det får ske och hur man gör. Man ska vara försiktig med utlån, för det är inte säkert man får tillbaka det. Sen finns det lite speciallagstiftning runt det här området också. Bland annat inom skollagen, eller i skollagen, så står det om det här med att man ska överlämna information från privatskolor. Alltså kommunarkivet är skyldiga att ta emot viss information från privatskolor. Det är elevhälsovårdsjournalerna, det är betygen och åtgärdsprogram och lite sådana saker. De har utökat det här lite grann nu. Så det måste man ta emot, men det måste ändå finnas ett avtal emellan skolan och privatskolan om hanteringen av informationen hos dem så länge och tillsyn och sådana saker. Sen finns det inom SoL och LSS också. Det här med privata vårdgivare, behandlingshem och sånt. Ja, GDPR, ja.
Oj, oj, oj. Jag tycker GDPR är jättebra. Jag älskar den. Det låter konstigt. Ni andra tycker säkert inte allt som jag. Men när man har suttit med två väldigt larviga lagstiftningar, egentligen, PUL och arkivlagen som inte haft några tänder överhuvudtaget, och tjatat om det här med informationssäkerhet och informationshantering och kontroll i 18 år, så är det faktiskt läge nu att det blir koll på det här. Tack, Johnny. Jag håller absolut med. Så att det är, jag tycker att GDPR är ett lyft. Äntligen får vi kanske ordning på det. Och att det omfattar både papper och digital information. Så det är inte det att man kommer undan med någonting, utan det omfattar all information vi hanterar. Så vi måste ha koll på det här. Vad har vi för information ute hos våra privata vårdgivare, behandlingshem och sånt? Vad har vi för avtal med dem? Sen har vi inom SOL så har vi ju tvingande gallring, bevarande inom vissa områden. Nu har jag inte läst på hos er om ni är intensivdataområde, så ni måste bevara alla socialakter och sådana saker. Annars så är det ju så att det är tvingande gallring efter en viss tid. 5 år efter sista anteckning så ska informationen gallras. Om man inte född 15 eller 25 i månaden, för då bevaras det för forskningshänseende. Så det finns så att det inte bara är de här grundlag och arkivlag och där det står, utan det finns också en rätt mycket speciallagstiftning runt det här. Sen har ni någonting ni ska ha på plats hos er, och det är ett arkivreglemente. Det står det också i arkivlagen att det ska finnas. Och det är ett lokalt beslut hos er. Det tas av er fullmäktige. Gör det. Det är lite olika hur gamla de här är. Jag har varit med om allt från 1981 och fram till helt nya. Det är väldigt olika. Men det är ett väldigt viktigt styrdokument. För det är det som reglerar hur kommunen ska hantera sin information. Övergripande. Hur hanterar vi våra arkiv? Det vill säga den information vi hanterar. Den förtydligar också lagstiftningen inom arkivområdet framför allt då. Det vill säga arkivlagen och arkivförordningen. Vad säger det här och hur ska det då se ut hos oss? Det är lokala anpassningar, är det. Så det är lite grann, vilken nivå ska vi lägga oss på i vår kommun? Ska vi lägga oss på absolut lägsta, minsta möjliga nivå och ändå uppfylla lagen? Eller ska vi satsa mer på de här bitarna? Sen är det så att om det är taget till fullmäktige så räcker inte det för de kommunala bolagen, utan det måste tas av bolagsstyrelsen också för att gälla för de kommunala bolagen. Annars så måste det kommunala bolaget hantera all sin information själv. Och då har man ingen styrning på dem. Men normalt sett så brukar bolagen också ta reglementet. Andra styrdokument som ni kan behöva ha på plats. Ni måste ha beslut om hur ni håller informationen sökbar och tillgänglig över tid. Ni behöver ha en diarieplan, eventuellt. Den är inte fullt så nödvändig, men det är ett sätt att klassificera informationen och få struktur på hur man ska registrera den. Veta vad det tillhör någonstans, viss typ av information. Och sen något som vi har döpt om till informationsplan, men som ni kanske har kallat för dokumenthanteringsplan hos er. Och det är alltså, hur ska vi hantera all information som kommer in och som vi producerar? När får vi gallra? Vad får vi gallra? Vad ska till centralarkivet? När ska det till arkivet? Vad ligger det i för system, om det nu är digitalt? Ska vi skriva ut det på papper? Alltihop det här ligger i informationsplanen, dokumenthanteringsplanen. Om man gör en bra grej. Vi kommer att titta på några exempel. Jag tror det blir, ska vi se här, tredje gången. Ja. Den 2 mars ska vi kolla lite mer på det. Vi kommer in lite grann på det nästa gång också, 16 februari. Men vi kommer att fördjupa oss i det den 2 mars. Och sen tycker jag att vi ska ha riktlinjer för ärendeberedning och ärendehantering.
Det vill säga, hur ska ni jobba rent praktiskt? Vad ska ni fylla i för fält? Hur ska ni skriva ärendemeningar? Hur ska det här gå till? Vem är inblandad var? De här är suveränt bra när man har på plats. För att behöver man inte vara orolig eller osäker, och kommer det in ny personal så är det bara att sätta in dem snabbt och smidigt. Så här jobbar vi hos oss. Själva ansvarsfördelningen i det hela ser ut så här. Vi har kommunfullmäktige, om vi tittar på arkivlagsmässigt då. Vi har kommunfullmäktige längst upp. Det är de som beslutar om arkivreglementet. De kan också ta andra riktlinjer för hur man ska hantera information i kommunen. Sen har vi er där ute som är myndigheten, nämnden vill säga då, med ledamot och ersättare. Det är de som egentligen är ansvariga för er information. De är ytterst ansvariga för er information. Och sen har vi förvaltningen där det praktiska jobbet finns. Och där ska det finnas en arkivansvarig, står det. Brukar vara ansvarig chef. Och sen ska det finnas ett arkivombud eller arkivredogörare, lite grann beroende på vad man kallar det för. Och det är den som har lite mer kunskap om det här och som också är kontakten emot arkivmyndigheten och den centrala arkivfunktionen. Så att det här är roller som måste finnas på plats. Så nu har ni, kommunfullmäktige beslutar också vem som ska vara arkivmyndighet. Och arkivmyndigheten är så att där är det oftast är det kommunstyrelsen, och det är det om man inte har utsett någon annan. Men det kan också vara en helt annan myndighet. Som för våran del, våra medlemskommuner, de har valt, det finns två varianter där för dem. Antingen så har de valt att vi är hela arkivmyndighet, och då har de överlämnat både sina pappersarkiv och sina digitala arkiv till oss för att sköta det. Sen kan de stå kvar hemma i deras centrala arkiv och så, men vi sköter utlämnande och vi sköter hanteringen av deras arkiv. Eller ska man ha delad arkivmyndighet, och då är det så att då sköter vi det digitala arkivet och den digitala information de överlämnar till oss, medan pappersarkivet hanteras av den egna arkivfunktionen på plats i kommunen med egen arkivarie eller arkivassistent eller vad det nu kan vara. Så det är lite olika vad man har valt för någonting. Men sen har vi då den centrala arkivfunktionen som egentligen är den som gör jobbet så. Och hittills så har det varit så att det enda som vi från arkivsidan har kunnat slåss med det är, eller använda som slagträ ska vi väl säga, det är revisionen. För vi har kunnat gå och säga att nu tycker vi att ni ska göra en revision på den eller den verksamheten, därför att där fungerar det inte särskilt bra. Men i övrigt så är arkivlagen fullständigt tandlös. Det finns inga repressalier på den. Så som sagt, GDPR känns fantastiskt bra för våran del. Nu börjar det hända saker. Så, ska vi ta 3 minuter till? Känns det bra? Eller ska vi köra på? 3 minuter, den är 31 hos mig, 11.31. Ja, hon säger att vi ser 35 då. Ja, ja, jättebra. Jag vill gärna fråga om det har dykt upp någon fundering i chatten. Ja, så tar vi det. Ja, det är intressant det, men samtidigt så är det alltså, det jag sitter och funderar på hela tiden är ju utifrån den här kretsen som vi har. Ja. Ja, det har ni på mig. Jo, men det är ju egentligen konkreta grejer hur man gör det. Jag Ansvarsförlaget av skyddsombud. Ansvarsförlaget av skyddsombud.
Micken är på. Det är någon som har micken på. Ja, det är några som har micken på fortfarande. Men det gör ingenting, vi kan prata vid. Ja, jag har en fråga. Ja, visst. Ja, det här materialet som du går igenom här som vi ser. Ja. Har vi möjlighet att få ta del av det? Det är utskickat är det innan. Så kan jag skicka det ut till några kontaktpersoner. Jag vet inte precis vilka det har gått till. Ja, för alltså, jag har fått massor av handlingar, men det är inte utav det här som du går igenom. Det är inte samma. Men skicka mig till mig så ska jag skicka till dig då. Ja, för det jag har fått det är ju en allmän handling, begreppet förvarad, inkommen handling enligt tryckfrihetsförordningen. Alltså det är ju mera sån material jag har fått i alla fall. Men vart har du fått det ifrån? För jag har ju skickat det, Anki har skickat till mig. Men är det så att du har fått nästa utbildning? Det är för två utbildningspass om det skickas. Ja, och jag har skrivit ut alltså det som gällde för den här och det är inte samma som du går igenom nu i alla fall. Har ni andra fått fel också eller? Jag frånsäger mig allt ansvar där. Ja, absolut. Ingen fara. Det går säkert att... Utan nu har ju vi suttit och försökt att skriva och göra anteckningar, men det blir men så det mycket. Nej, men det kommer. Ja. Ja. Ja, men då. Det löser sig. Ja, ja men jättesnällt. Det var bara det. Mm. För att jag har skickat, vi får undersöka vad som har hänt där. Det är alltså, men skicka mig gärna ett mejl. Jo, men det kan jag göra, Kai. Ja. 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 De som inte har fått det tar kontakt med Kai. Ja. Jo. Vad bra, nu är klockan 35 igen, till och med 36. Då tar vi sista rycket. På myndighet, vad ska ni göra för någonting då? Rent praktiskt. Och jag vet, nu har det varit rätt mycket sån här... Ja, lite flummigt så här första gången. Vi kommer att fördjupa oss i rätt många delar framöver här när vi kommer till de kommande tillfällena. Då grottar vi ner oss i saker. Det är lite mer ordentligt. Men vad ska ni göra nu då? Ja, ni ska ta hand om den dagliga skötseln av arkivet. Och då handlar det ju om både att hantera er egen information och era verksamhetssystem och ett närarkiv och alltså både papper och digitalt, allting sånt. E-postsystem, allting sånt. Så att det är rätt så... Det brukar inte avsättas tid för det riktigt. Men har man väl fått ordning så går det mycket snabbare att hålla ordning på det sen. Ni ska också se till att handlingar levereras till centralarkivet. Enligt med dokumenthanteringsplan. Och sen finns det kanske riktlinjer för hur leveranserna ska gå till. Alltså vilka krav arkivmyndigheten ställer på leveranser. Att det ska vara borttaget plastfickor och gemonitar och det ska vara packat och så här. Och det är ju det som gäller. Men ni ska se till i alla fall att ni följer planen. Står det att ni ska skicka till arkivet efter 2 år så ska ni skicka det efter 2 år. Är det så att ni vill ha det kvar längre, ändra i planen. För det är den som styr. Ni ska gallra i enlighet med dokumenthanteringsplan. Sammanrätt står det att det ska gallras efter 2 år så ska det gallras efter 2 år.
Och då innebär det att gallra överallt där informationen finns. Och därför är det skönt att ha den på ett ställe. Och inte på många ställen. För då blir det ju inte gallrat. Då har man det både papper och digitalt, så ska det gallras både som papper och digitalt. Gallring innebär att informationen aldrig mer ska kunna gå att hitta. Det där är ett litet elände. Det är det. Det finns alltså information som sparas på så många olika ställen. Ni ska också pröva utlämnande av allmän handling. Det ligger på er. Den information ni har hos er ska ni pröva utlämnande om. Och det är det också så att om ni har information som skulle ha varit gallrad, handlingar som skulle ha varit gallrade i enlighet med dokumenthanteringsplan, men de står kvar, så måste ni lämna ut dem i alla fall. Ni kan inte säga att de där skulle vi ha gallrat. Aj, aj, aj. Och så säger ni att vi har gallrat dem, men de står kvar på hyllan. Utan då måste ni lämna ut det. Så därför är det viktigt att sköta det här, ruljansen, så att det inte står saker kvar. Så vi brukar kalla det hyllvärmare. De sakerna som står där men som inte är till någon nytta egentligen och som bara har blivit kvar där. När myndighet eller verksamhet upphört ska handlingarna som inte behövs för fortsatt verksamhet, oj då, nu är det fel skrivet här, levereras till arkivmyndigheten inom 3 månader. Det innebär att om ni ändrar er nämndsorganisation och det är en nämnd som försvinner, så ska nämndens handlingar till centralarkivet inom 3 månader. Sen kan man få låna dem under en period. Men då måste det skrivas ett utlån ifrån centralarkivet att ni får ha handlingarna kvar under en viss period. Men sen måste de ner. Däremot kan det finnas information som behövs löpande i verksamheten. Och den följer med över till den nya verksamheten. Men just nämndens handlingar, protokoll och tillhörande handlingar, de ska till centralarkivet. Sker oftast inte, kan jag säga. Sen är det då arkivmyndighetsansvaret. Och då säger man att 9 § i arkivlagen, det statuerar hela ansvaret för materialet som överlämnas till arkivmyndigheten. Alltså det övergår ansvaret. Så har man lämnat över det till oss som arkivmyndighet, och vi har tagit emot det och skrivit ett leveranskvitto att vi har tagit emot det här, då övergår ansvaret till oss. Och då ska vi faktiskt sköta det här. Vi har också den här lagstadgade tillsynsplikten. Det ska ses att ni sköter er. Och vi ska se så att det inte bara vad det gäller arkiven, utan också att ni registrerar på rätt sätt eller någorlunda okej och så. Så att hela informationshanteringskedjan fungerar som den ska. Därför att arkiv blir ju när en handling inkommer upprättas eller förvaras. Och det gör ju att ni sitter med arkiv hos er i olika form. Vi ska egentligen också finnas med när det är strategiska projekt, alltså när det sker omorganisationer, när man upphandlar nya verksamhetssystem eller kanske andra stora förändringar som kan påverka arkivbildningen. Man ska bygga nya lokaler eller så. Så därför så ska vi finnas där. Det gör vi oftast inte heller. Vi får oftast inte reda på att det händer saker. Utan sen kommer man och säger, ja, vi skulle ju kunna ta ut information ur det här nya systemet. Men det kan vi inte. Vi kanske skulle ha kravställt det också. Så att där jag jobbar nu på Sydarkivera hjälper vi till med kravställning av nya verksamhetssystem. Så att man ska kunna få ut information ur det. Det är en av de sakerna som ingår i våra tjänster, våra medlemmar. Centrala arkivfunktionen ser ut så här. Det är verkställande organet för arkivmyndigheten. Alltså kommunstyrelsens politiker går ju inte ner och ställer sig i arkivet och sorterar papper. Det gör de väldigt sällan. Jag har haft kommunstyrelsen, alltså arkivmyndigheten, på besök några gånger. I centralarkiven där jag har jobbat. De tycker det är helt fascinerande roligt, särskilt att veva på vagnar. Fram och tillbaka och titta vad som finns. Det är jätteskoj. Och sen säger de, oj, finns det så gamla saker där? Därför att kommunerna bildas 1862. Så egentligen från 1862 fram till idag finns det information. Och ibland finns det där som är ännu äldre.
Och det är jätteroligt material där nere. Så, men vi är de som ska se till att det här sköts. Vi är också de som gör de här arkivinspektionerna, tillsynna. Alltså går ut och träffar andra verksamheter, andra myndigheter och tittar att det fungerar. Vi ska förvara arkiven som överlämnats till arkivmyndigheten. Se till att de står skyddade då. Och att de vårdas. Vi är med och fattar relevanta beslut om det bevarande och gallring utifrån de här fyra sakerna vi pratade om, eller jag pratade om i början. Det här med att det är en del av det nationella kulturarvet och forskningens behov, rättsskyltningens behov och förvaltningens behov. Så det är vi med och tittar på så att man inte kastar fel saker helt enkelt. Eller sparar för mycket. Vi ska se till att gällande lagstiftning om beskrivning av allmänna handlingar uppfylls. Den kommer vi att komma tillbaka till, kan jag säga. Det här med arkivbeskrivning eller beskrivning av myndighets allmänna handlingar som faktiskt finns i två lagstiftningar. Både i arkivlagen och i offentlighets- och sekretesslagen som säger att vi ska redovisa vad vi har för information. Och sen så ska vi också pröva utlämnande av allmän handling. Alltså den information som har överlämnats till oss som arkivmyndighet. Det som står innanför arkivdörrarna i källan oftast ska vi hålla koll på. Så när ni jobbar nu så ska ni komma ihåg det här. Myndigheten ska ta hänsyn till rätten att ta del av allmänna handlingar när den organiserar hanteringen av dem. Alltså när ni jobbar, när ni tittar på hur ni ska organisera er, när ni tittar på vilka verksamhetssystem ni ska ha och hur de ska vara uppbyggda, så ska ni ta hänsyn till rätten att ta del av allmän handling, alltså offentlighetslagstiftningen. Och det är också att se till att inte fel personer kommer åt sekretess, alltså behörighetsstyrningar och sånt i verksamhetssystemen. För att det är också en mycket viktig del i det här. Rätten att ta del av allmän handling innebär ju inte rätten att ta del av alla handlingar. Och man ska underlätta sökandet efter allmänna handlingar genom att använda bra begrepp, genom att registrera inkommande och utgående handlingar som åtminstone ska arkiveras. Vissa grejer kan man göra sig av med väldigt snabbt. Det finns något som kallas för handlingar av tillfälle eller ringa betydelse. De kan man göra sig av med. Kursinbjudningar som man inte går på kursen, vissa cirkulär, alltså skräp kan man säga. Men man måste ha beslut på det, annars får man inte göra sig av med dem överhuvudtaget. Sånt som man inte tänker på som allmänna handlingar, alltså loggfiler, sms-loggar, allt möjligt sånt. Som också är allmänna handlingar, som är en form av register. Så vi måste ha beslut på sånt också. Annars får man inte göra sig av med det heller. Men underlätta sökandet genom att vara tydliga, transparenta och använda bra uttryck. Sen finns det något som heter arkivredovisning. Som det står också i lagstiftningen att vi ska redovisa våra arkiv. Arkivredovisning kan man se som ett hjälpmedel. Man ska förstå sambanden mellan verksamheten och handlingarna, det vill säga informationen man skapar. Vilken verksamhet har skapat vilken information? Vad är det för typ av information? Hur ska den hanteras? Då får man koll på vad det finns i arkivet. Och nu pratar vi arkiv i form av verksamhetssystem, närarkiv, egna kataloger, vad det nu kan vara, databaser. Både, och sen också då centralarkivet. Men även ute i verksamheterna hos er. Vad har vi för information? Och det är mycket, kan jag säga. Otroligt mycket information som hanteras av kommunal förvaltning. Vi kommer att titta lite på det framöver. Det ska göra det lätt att söka och hämta fram handlingar. Därför har man den. Har man koll på det här? Har man arkivredovisningen på plats? Inga problem. Jättelätt att komma fram och kunna titta på handlingarna. Det finns något som heter verksamhetsbaserad arkivredovisning.
den utgår ifrån hur verksamheten ser ut. Alltså vad gör kommunerna i Sverige idag? Och då ska man då redovisa handlingarna, informationen i det sammanhang där de skapas. Så att det är ju så att varje verksamhet får redovisa den information som de har skapat. Och sen får man en koppling mellan verksamheten och informationen. Det kallas för proveniensprincip och har varit krav på sedan 1903. I övrigt då med arkivredovisningen, vad är det för delar i det? Jo, ett klassificeringsschema eller en diarieplan. Det visar egentligen, vad jobbar man med? Vad jobbar myndigheten med? Vad jobbar kommunen med i stort? Vad gör vi? Varför sitter vi här och arbetar egentligen? Vi ska ha en informationsplan, dokumenthanteringsplan. Den ska redovisa de allmänna handlingar som finns. Det vill säga de som är klara då. Hur de ska hanteras. Och även då gallringen. Vad får vi göra oss av med? Det framgår i planen. Sen ska ni ha en arkivförteckning. Och den finns oftast i centralarkivet. Har man en riktigt bra informationsplan, då behöver man inte ha en arkivförteckning ute på myndighet. Då räcker det med att den finns i centralarkivet. Och visar vad som är överlämnat för någonting. Men det är en inventarieförteckning. Talar om, ska vi tänka pappersmässigt, så är det vilka kartonger står i arkivet helt enkelt. Arkivbeskrivning, det var den jag sa som finns på två olika lagstiftningar. Antingen så heter det arkivbeskrivning, står i arkivlagen, eller så finns det beskrivning av en myndighets allmänna handlingar som står i offentlighet- och sekretesslagen. Den ska förklara dels vad menar vi, vad finns det för någonting i förteckningen och planen, men också myndighetens verksamhet och organisation. Så har man en bra arkiv, en bra informationsplan, bra dokumenthanteringsplan och en bra arkivförteckning, så blir det så att då kan man, som då är organisationsoberoende, då är det arkivbeskrivningen som talar om hur organisationen ser ut och förändras över tid. Så alla omorganisationer och förändringar med nya verksamheter och system och sånt, det redovisas i arkivbeskrivningen. Och den är egentligen väldigt viktig för oss som jobbar i arkiven, för att det är för att vi ska kunna söka bakåt och kunna hitta, för vi arkiverar ju utifrån hur organisationen har sett ut. Så varje förändring som sker i organisationen innebär att vi lägger om arkivet igen. Och då måste vi kunna söka när det har varit då en omsorgsnämnd som har blivit en social omsorgsnämnd under en period som sen slogs ihop igen och blev en omsorgsnämnd som blev en omsorgs- och teknisk nämnd eller vad det nu kan ha blivit. Så måste vi kunna följa de här förändringarna över tid. Och även ni, för ni byter ju personal. Och hur ska de veta hur organisationerna sett ut förut? Om de inte har något att gå på. Och var de kan hitta informationen. Sen finns det en lagringshierarki. Den är egentligen var den digitala informationen lagras rent fysiskt. Alltså på vilka servrar och så. Så det här är de delarna som ingår i en normal arkivredovisning. Och som vi har krav på oss att det ska finnas. Så det jag vill då, det är att ni ska planera för framtiden. Visst, vi kan ha en ryggsäck med oss bakåt, men tänk framåt nu. Och så börjar vi på att tänka åt rätt håll. Ni måste ha en strategi för hur myndighetens information ska hanteras. Både pappershandlingar och digitala handlingar. Alltså ska ni köra dubbelarkivering, ska ni ha både digitalt och papper verkligen. Eller ska ni köra bara på papper? Eller ska ni köra bara digitalt? Och vad krävs det för beslut? Och är det vissa saker som kanske måste finnas på papper? Men ni måste ha en strategi, ett tänk framåt för hur ni vill göra. Just nu så kör vi kanske både hängslen och livrem och fallskärm och allting på en gång. För att vi litar inte på något av systemen. Ni måste också ha koll på det här med flödet av information. Ni måste planera upp hur det här ska se ut. Hur ska det se ut när det är hos er i verksamhetssystemen? Hur ska det sen vara i närarkiven eller eventuella digitala mellanarkiv?
Och hur går det vidare sen till olika system för långsiktigt digitalt bevarande i pappersform via centralarkivet eller ett digitalt slutarkiv? Det måste ni planera, ni måste forma det här, ni måste tänka på hur organisationen ska se ut. Och då är ju då, det är redan i samband med att ni upphandlar nya system och börjar jobba i dem, så är det, ni måste tänka innan ni upphandlar systemet hur ni vill arbeta. För många av oss har väl varit med om att man har köpt hem system och sen är det väl inte riktigt vad man har tänkt sig när det väl ska börja användas. Utan låt det ta lite tid. Och det tar ju lång tid att implementera ett nytt system också. Det är jättetungt. Så därför är det bra att veta hur man har tänkt att jobba i det när man kör igång det. Här är också en sak. Informationens värde. Information har ett bestående värde. Det kan ha kortare eller längre tid. En del saker är bara intressant i 2 minuter. Andra saker är intressant i 1000 år. Men det har ett värde i alla fall. Men värdet minskar om vi inte kan verifiera vad det är för handling vi har. Alltså, är det här verkligen rätt handling? Är det här avtalet som vi letar efter? Finns det ett underskrivet någonstans? Var är det någonstans? Är det bara en part som har skrivit under? Gäller det här då? Kan vi överhuvudtaget hitta avtalet? Är det aktuellt? Enskilda handlingar har inte samma värde om de rycks ur sitt sammanhang. Väldigt ofta som man får enskilda handlingar som någon har hittat, något som har legat på något kontor eller grejer, som man måste försöka att förstå var det ska in någonstans. För när man läser bara den här handlingen så ger den ingenting. Men läser man hela ärendet så kan man förstå mycket mer av vad det handlar om. Så inga handlingar ska ryckas ur sitt sammanhang. Det ska hållas samlat så att man kan förstå det. Och kostnaden för att leta efter eller korrigera... Var det fråga? Nej. Kostnaden för att leta efter och korrigera och återskapa det som är felaktigt, inaktuellt eller borttappat, det är miljonbelopp varje år. Jag gjorde en uträkning på en av mina kommuner om, och det utgick jag inte ifrån de här 60%, utan jag drog ner det till, jag tror var 15 eller 20% arbetstid. Och så tog jag lågt räknat administrativ personal, alltså antal som jobbades administrativt och allting sånt. Och jag tror att vi hamnade på 13 eller 14 miljoner. På en liten kommun i tid, kostnader för att leta efter information. Och det är frågan om, är vi verkligen beredda att betala för det? Och framförallt, är vi som skattebetalare beredda att betala för att inte det fungerar bättre i en verksamhet? Nu är de flesta inte medvetna om det, men alltså GDPR kommer att ställa det här på sin spets verkligen. Så det gäller att vi börjar på att ha koll nu, om vi inte har haft innan. Så är det. Så jag har ett litet mål vi ska ha med oss, tänkte jag. Ett litet gemensamt mål. Det är att rätt person ska komma åt rätt information vid rätt tillfälle. Det är min lilla dröm. Det är det jag jobbar för. Vi ska inte ha det så att alla som vill kommer åt vad de vill när de vill. Alltså helt öppet. Vi kan springa fritt. Eller att ingen kommer åt någonting när de behöver det, för ingen vet vad det är. Där vill vi inte vara. Så ta den här med. Vi har haft det första tillfället nu. Vi kommer att ha 7 tillfällen till. Jag vet inte hur många av er som kommer att vara med på alla. Men det är jättekul att ni är intresserade och är med den här gången i alla fall. Och hoppas ni har fått ut något av det. Det är jättesvårt att sitta och prata med en skärm. Ska jag säga. Men jag får låtsas att ni är där. Jag finns kvar här en stund till om ni behöver ställa frågor och så. Och annars är vi faktiskt färdiga för dagen. Ja, jag tycker jag har lyckats verkligen bra. Och jag tycker att det här är ju det här första tillfället får vi väl lära oss av. Och jag ber er fortsättningsvis respektera de här tiderna och koppla upp er i tid.
Och det här tjatet som jag pågår hela tiden att stänga av mikrofoner, prova gärna innan så ni vet att det här fungerar. För ni hör ju att det är lite störande om man kommer in lite senare. Och det är lite synd att avbryta Anke, tycker jag. Har ni inte tid att ställa frågor till Anke nu så får det, går det bra att skicka frågor till mig så kan jag vidarebefordra dem till Anke. Och jag tror att det är rätt material som jag har skickat till er. Och är det så att ni inte har fått det här materialet så hör av er till mig. Jag tackar för visat intresse och önskar er en trevlig helg.